De mi mamá ya no habíamos hecho cuenta. Mir, han får inte stanna hemma. Mir? Jag hoppar här. Han får inte stanna här. Jo. Nej. Jo! Nej. Han får! Pappa måste kasta den ut. Nej! Varför? Är han snäll? Ja. Tycker du om honom? Nej. Kan du lyssna på honom? Nej. Varför? Nej. Ska bara pappa döda honom? Nej. Pappa vill döda honom. Nej. Han säger till Anders. Han går till mig. Vad gör han? Vad gör han, Mir? Han är jäkig. Han ska hälsa på. Ja. Jag får inte... Så! Jag får inte pia den. Du får den är EU. Är den EU? Nej. Nå, nå pita slide med Spidey. Hagana, amma ya dada. Ne dada? Nope. Nope.